God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det, nu ska vi se, den 12 januari, klockan är 20:20. Jag ska gå och hämta mig en PK och knappa den. Ja, Kasper tyckte också det lät som en bra idé. Men alltså, du har mat. Alltså jag fattar inte varför han bara går runt och gnäller. Det är classic ragdoll, de bara gnäller. Alltså ni är så bortskämda. Du anar inte. Och snart kommer farmor och plockar upp er. Och så ska ni till era kusiner. Va? Ja. alltså, idag, jag pratade lite om det här i min förra vlogg. Och det är att vi idag ska åka till Ystad Saltsjöbad. Och jag tänkte då att ni ska få hänga med på det. För att det är ju då våran 4-årsdag imorgon. Så vi ska åka dit och ha det mysigt, spa, äta mat och så. Och det ser jättemycket fram emot. Nu vid 11 så ska jag och Ophelia mötas upp, så ska vi in till stan en sväng. Och för jag vill kolla på jeans. Jag behöver jeans. Och vi kommer väl åka härifrån typ vid 14. För incheckningen är vid 16. Efter 16. Och det första vi har är ju middagen som är typ 19. 19, något vid 19 tror jag. Så att det är ju gott om marginal så att säga. Men nu så ska jag börja och sminka mig lite och dricka min PK. Här är mamma. För jag tyckte typ att de här satt ganska bra. Hallå. De här satt bra. De satt jättebra. Så där, nu har jag kommit hem från stan och jag kan göra en liten snabb haul på vad jag hittade. På Gina hittade jag den här på rea för 139. Ja, nu måste jag själv. Då hittade jag den här som är lite genomskinlig, så kan man ha en topp under. Väldigt fin. Och då exempelvis vad man kan ha under. Den här hittade jag på Vermoda. Ett linne med lite spetskant så. Ja. På H&M så, för den här kjolen har jag kollat på innan. Och nu var den på rea för 120 kronor. Den kostade 379 kronor innan. Och det är den här med typ nitar. Den är skitsnygg. Sen det jag var ute efter var ju jeans. Jag hittade två par jeans på Big Book blev det. Ginas jeans är kaos. Man kan inte ha en rumpa. För alltså det är så konstigt storleken. Ja, i alla fall. Men Big Book it is. Och detta är deras low straight. Så jag köpte den här färgen. Och den här ljusa färgen. Så det var bra. Och sen det sista på en bokhandel så köpte jag Prince Harrys självbiografi som släpptes nu jättenyligen. Igår kväll såg jag, för att i samband med det här släppet så gjorde han en intervju på C-more som är 1,5 timme. Och den såg jag igår och nu har jag köpt boken. Ja, jag är ju väldigt så intresserad av kungligheter och ja. Jag har ju verkligen följt allt med honom och Meghan. Så ja, very nice, very nice. Klockan är nu i alla fall 13 och Carls mamma har kommit förbi och hämtat katterna. Så nu är det tomt här hemma och vi håller på att packa och så. Och sen ska vi börja ge oss. Jag tycker om deras inredning. Cute! Ska vi se vad klockan har hunnit bli. 16:30.
Snyggt, så om en timme så har vi middag. Hjälp, jag måste kissa. Sådär, nu har jag bättrat på håret lite grann och sminket och satt på mig min klänning. Det är en lång svart med lite paljetter. Och klockan är strax efter 5, så snart ska vi börja bege oss till middagen. Jag har en cardigan också som jag ska på mig. Så ja, jag är väldigt taggad med mat nu. Jag är hungrig, hungrig, hungrig. Det är rätt sjukt ändå. Det är exakt samma plats. Klockan har nu blivit 20:07. Jag har redan svirat om här. Vi hämtar andan efter middagen. Ja. Det var gott. Ja. Vi ser fram emot lite bad nu. Ja. Oh, det öppnar om 7 minuter. Vilken vacker vinkel är på mig. Men vilken av maträtterna tyckte du var godast? Varmrätten. Och det var? Kalvrygg. Mm. Jag tyckte nog... Alltså jag måste nästan säga langosan. Vi kunde få ett... Eller jag kunde få ett glutenfritt alternativ. Så det var bra. Och det är ju så här räker. Men jag tyckte det var gott alltså. Men det är gott. Ja. Ja, det var bra. Det är gott. Jag käkade också langos. Det var gott när man la citron på. Så nu blir det... bad. God morgon. Det är nu dagen efter, klockan är 9. Och alltså igår efter vi hade varit i spa-avdelningen. Vi gick upp och duschade av oss all klor. Och sen kollade vi på ett avsnitt av Farmen. Och sen var det... alltså vi däckade rejält alltså. Man var så otroligt groggy efter att ha badat. Och varit i värme liksom. Så att vi var så trötta. Var vi minsann. Så det var därför jag inte filmade någonting. Och vi ska nu börja be oss mot frukosten. Och sen så blir det lite mer bad och spa. Innan vi ska åka hem. Så ja, det ska bli spännande att se vad de har för typ av frukost. Och så. Och det finns något jag kan äta. Slitna själar. Var frukosten god? Mm. Ja, det var gott. Mm. En Red Bull hade suttit fint. Mm. Alltså det är så här, det är lite så, det drar att liksom bli blöt. Och sen ska man duscha och torka sig. Mm. Men det är egentligen det vi är här för, men... Det är nice, det är bara i. Och ja, men vadå ska vi gå då? Jag vet inte. Vi kör någon gång till. Är det den? Inte min. Off we go. Off we
Klockan är nu strax innan 12 och vi har duschat av oss. Carl, du håller lite grejer här. Och vi håller på att packa ihop. Alltså jag ser så trött ut och sliten. Men alltså jag är så dåsig gärna nu. Ja, det har varit helt fantastiskt i alla fall. Nu så ska vi packa ihop det sista och sen ska vi checka ut helt enkelt. Och börja rulla hemåt. Hej då, rummet. Nu checkar vi ut. Hem och oj, vi har hämtat pojken också. För de har sovit över hos kusinerna. Och det var ett paket som låg utanför dörren när jag kom hem. Och det är ett pressutskick från Polhem och Hunkemöller. Och jag fick ett sånt här pyjamaset. Alltså titta vad fint. Så blått, randigt. Så här i toppen. Och här har vi shortsen till. Alltså så fina. Love them. Tack så jättemycket. Vi har haft en jättemysig vistelse på Ystads Saltsjöbad. Vi är lite slitna nu. Men det var jättemysigt verkligen. Och jag hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga med på den här vloggen. Så får ni helt enkelt ha det jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då! Hej då!